uppgift 2103, multiplicera för enkla. Det var den frågan som vi skulle ta. Vi tar A nu då. Det skulle x plus 5 multiplicera med x plus 5, båda i parenteser. X plus 2, förlåt. Två ska det vara. Okej. Nu ska vi titta. Vi skulle multiplicera in den till båda. Ser den. Så har vi är lika med x upphöjt till 2 och sen plus 5x. Och sen skulle jag multiplicera in den också. Eller kanske den här med den. Så har vi positiv 2x plus 10. Och sen har vi förenkla plus 7x plus 10. Den här kan vi förenkla. Ingen annan. Bara de två. Då har ni den. Svaret då. Förenkla det svaret. Okej. Okay. Ska bara göra det mindre. Så att jag får plats för de andra. B. Tar vi en annan penna. B. Har vi i parentes x multiplicerar med 2. X multiplicerar med 5 i parentes också. Som sagt, vi multiplicerar den med den första termen. Med båda termer på andra parentesen. Så har vi x multiplicerar med x, så har vi x upphöjt till 2. Och sen x multiplicerar med negativ 5 är negativ 5x. Och den andra har vi positiv 2 multiplicerar med x och negativ 5. Så har vi positiv 2x minus 10. Då så, kan vi förenkla nu. X upphöjt till 2. Och sen har vi negativ 5x där och positiv 2x, negativ 3x minus 10. Och då har du fått där redan. Och vi har C. C har vi i parentes x minus 2 multiplicerar med x plus 5. Ser ni att de leker bara med siffrorna? Det blir positiv och negativ och positiv och negativ. Men samma siffror. Okej, ska vi titta. Samma sak där. Vi multiplicerar med båda. Så har vi x upphöjt till 2 plus 5x. Och den andra, vi tar en annan penna där. Negativ 2 den här gången multiplicerar med x och 5. Hoppas att ni ser den som jag har skrivit nyligen. Då. Så vi har negativ 2 multiplicerar med x, vi får negativ 2x. Negativ 2 multiplicerar med 5, då vi får negativ 10. Och har vi x upphöjt till 2. Det är bara de 5, positiv 5 och negativ 2x. 5x och negativ 2x som vi kan förenkla. Och summan på den är positiv 3x. Minus 10. Och den är klart. Och till sist D. Har vi den här kanske. Eller vi kan ta röd igen. Grön. Det kan vi ta. D till sist. Har vi x minus 2. Multiplicerar med x minus 5. Och som sagt. Vi ska multiplicera in. Den första termen. I första parentesen. Till. Båda termer. I andra parentesen. Så x gånger x är det. X upphöjt till 2. Sen vi har x, x multiplicerar negativ 5 och negativ 5x. Och det andra, som ni ser där, vi har negativ 2, multiplicerar vi in till båda också. Så får vi negativ 2x. Och sen positiv 10. Negativ och negativ är positiv 10. X upphöjt till 2 minus 7x
plus 10. Ser ni att A och D är nästan lika? Det är bara positiv och negativ skillnaden. Och B och C är nästan lika. Det är bara det är bara negativ 3 och positiv 3 är skillnaden. Min hjärna funkar inte som det ska.